TwinView, vår nya inglasningslucka. Den är framtagen för att möta de krav vi får från våra kunder. Ett, de som lever och bor på balkongen. Och två, de som ska forma omgivningen och det yttre. Här har vi kombinerat två olika lucksystem. Det man kallar för en vanlig skjutlucka och det klassiska vik utan ram. Vi vill alltså uppnå en fasad där man får visuellt utseende av en slät glasfasad och invändigt ska man få alla funktioner i form av täthet och komfort. Mycket med det här nya lucksystemet är ju estetiska aspekter med bibehållen funktion från tidigare lucksystem. När vi tar fram ett sånt här system så går vi igenom flera prototypsteg. Vi har en förkonstruktion och sen så gör vi fullskaliga prototyper som vi genomför tester med. Vi gör provbelastningar, funktionstester för att säkerställa att produkten blir precis så som vi vill ha den. Och från vår sida då som möter kunder ute så har vi ju en efterfrågan utifrån att visuellt ska det se ut som en öppen balkong. Men inifrån vill man ha alla de här goda komfortlösningarna med enkel öppning och täthet. Ja, och det tycker jag att vi har uppnått med glaset som går utanpå. Utnyttja glasets egenskaper som reflekterar omgivningen. Man kan enkelt öppna upp alla luckorna genom att ta en åt gången. Så får man en helt öppen balkong. Det är ju faktiskt så kunderna vi har, de kommer ju från en öppen balkong. Och om de då kan få det erbjudandet att kvarstå, så det är ju fantastiskt. Ja, då har man ju en öppen balkong och väderskydd när man vill ha det. Och då kan jag stå här på balkongen och putsa glasen. Ja, det gör man ju enkelt inifrån i säkerhet. Om vi har glasen för här, då borde vi få bättre inomhusmiljö också, bättre energiprestanda. Ja, det har vi i studier som visar att man får minskad energiförbrukning. Jag ser ju också i systemet jämfört med tidigare vi har att du har mycket, mycket tunnare profiler. Vi har ungefär 2/3 av totala profilbredden jämfört med tidigare. Jag som har liksom jobbat mycket med aluminium vet ju att det är miljödrivande. Så det innebär att vi är mycket, mycket miljövänligare med det här systemet. Ja, det är det. Och det är ju något vi eftersträvar. De smalare aluminiumprofilerna ger en öppnare känsla inifrån och det är även klimatsmart.